Idag ska vi ta reda på vad som är det godaste på McDonald's. Ni brukar alltid säga att ni är så inte cool. Ni bara tjafsar och tramsar. Man får ju inte riktigt något svar på era tester. Ni tar det här på allvar. Men titta på oss nu! Vi har nämligen gjort någonting som vi vill kalla ett formulär. Och ni har röstat. Och vi har kommit fram till 8 stycken McDonald's-produkter som ni gillar bäst. Jag tycker på riktigt att det här testet är onödigt. För att det är självklart att det är Big Mac som är bäst. Big Mac, pommes frites, milkshake. Det är de tre goda. Ara, fråga mig. Min topp tre är ju helt naturligt. 1. Chicken nuggets. Korrekt. Ska du säga någonting mer? Chicken nuggets. Kanske typ såhär någon currydipp. Och sen någon typ chili cheese typ. Victor går och handlar McDonald's medan Emil och jag går genom kontoret och frågar vad folk tycker. Ja, då ska vi kolla vad folk tycker. Jennifer! Vad, lyssnar du? Ja, jag lyssnar. Vi ska idag ta reda på vilken som är den godaste. För mycket information, vilka är topp 3 på McDonald's? Äppelpaj, glass med kolasås och pommes. Men va? Nu är vi här. Nu ska vi då köpa då de 8 stycken favoriträtterna från McDonald's som ni har röstat på. För mycket att beställa. Topp 3 McDonald's. Kör. Chili cheese. Ja, bra. Chicken burger. Chicken burger. Chicken junior. En barnmeny. Nej, och pommes då kanske. Hallå? Ja, jag ska göra en ganska stor beställning här. Våra lunch börjar hel. Ifall vi väntar en kvart så kan jag få allt. Precis. Ja, men då gör jag det. Vi väntar. Ja, om 10 minuter ses vi igen. Jonathan, det finns ett rätt svar på den här. Pommes. Big Mac. Nej, fel svar. Whopper, är det McDonald's? Nej. McNuggets. McNuggets? Whopper, nej, chili cheese. Hallå? Jag kommer att beställa. Yes, jag kommer göra en ganska stor beställning nu. Felix, McDonald's kungen själv. Jag jobbar på McDonald's. El Maco, dubbel cheeseburgare, yoghurt milkshake. Men Big Mac dock, vad tycker du om den? Den är god. Etta. Nej. Nu ska vi se vad ni tittarna faktiskt tyckte. Godnatt. Tack. Då åker vi tillbaka. Ja, nu åker vi tillbaka. Och då vill jag säga, nu gör det. Vad jag menar, vad är det värsta som kan hända? Och sen kanske man klipper till den här. Åh, det gick fel! Det gick fel! Nu ska du få höra här. På 8:e plats kom ingen mindre än Double QP Cheese. Mm. Triple Cheeseburger, 7:e plats. Och Triple. McFlurry, Oreo. Chili Cheese. Chili Cheese. 4:e plats, cheeseburgare. 3:e plats, Big Maco. Nej! Den ska vara etta, vad är det här? 2. Chicken Nuggets. Chicken det är gott. På 1:e plats. Ja. Det är godis som McDonald's. Enligt våra fans är inget mindre än Fritz. Här har vi alltså då den med mest röster och den med minst röster. Här är den. Quarter pound with cheese. Då gör jag det här då. Men gud. Okay. Jag tycker att den var god. De har ju hunnit bli ganska kalla och inte så krispiga. Den där är jag sugen på ibland. Pommes är jag alltid sugen på. Pommes kan fan dra åt helvete. Jag vet, men den är inte lika god. Alltså, jag håller inte med om. Nej, det är pommes. Vad gör du nu för någonting? Den har åkt ut, Joel. Du kommer bli mätt, Joel. Omgång nummer 2. Triple cheese utmanar chicken nuggets. 7:e plats versus 2:a plats. Jag tycker vi behöver typ inte äta de här. Jag vet ju redan. Jag känner spontant när jag ser att det är för mycket kött. Alltså, det kan inte vara för mycket kött. Är du ingen man, eller va? Jag kan bevisa att jag är en man. Ät början och bevisa att du är en man. Nej! Köttet. Hit den där så jag visar hur det går till. Alltså där. Den var ändå god. Godare än nuggets var den. Det här är ju mycket godare. På riktigt alltså. Nej, men den här går vidare. På riktigt alltså. Den här är godare. Nej. Det är dags för den tredje omgången! McFlurry mot Joels favorit Big Maco. Alla pratar hela tiden om McFlurry. Jag har ingen relation jag till McFlurry. Jag älskar McFlurry. Lite efterrätt. Mitt i maten. Kallt. Det här då, är tyvärr en av de sämsta McFlurries jag har smakat. Okej, här har vi då den här. Vad är det här? Ingenting. Ja, den ser lite tråkig ut. Det kan jag hålla med om. Jag har inte. Var det värt väntan, Emil? Här kommer den.
Jag tycker att den där var dålig. Jag tycker att den där... Den här alltså, var dålig. Emil, det är upp till dig. Bröd. Viktor, ja. Jag vill ju säga McFlurry, men alltså, det är ingenting har gått hans väg. Titta på här. Jo, vi, han kan ta det. Joel, jag skulle bara vilja lyfta ett koncept för dig. Big Mac. Då är det alltså chili cheese tops som utmanar cheeseburgare. Det här är ju då en av mina favoriter. Var ingen som hade cheeseburgare som favorit? Nej, nej. Saga hade double cheese. Chicken junior. Jennifer hade apple pie. Va? Jag har aldrig ätit chili cheese förut. Har du inte? Nej. Det är jättegott. Nej. Den där var äcklig. Den där är godare. Cheeseburgare går vidare. Nej. Nej! Det är chili cheese. Vänta, vad gör du nu? Jag måste bara höra vad folk har att säga om det här. Jag ska bara ta någon på måfå här. Vem ska jag välja som ska kanske stödja mig? Jag tar någon på den. Saga, vad skulle du säga var godast? Chili cheese eller cheeseburger? Chili cheese. Jag äter inte kött. Men du sa ju för fan double cheeseburger som var din favorit. Nej. Chicken junior. Vad har du som favorit, Jonathan? Du har ju svar på det här. De som är med vidare till finalen här. El Big Maco. Gnagga så vidare. Pommes så vidare. Chili cheese. Vad hejar ni på? Chili cheese. Chili cheese. Pommes. Nugget. Ingen på Big Macen. Det har blivit dags för den första semifinalen. Pommes fritt mot Big Mac. Jo, jag vill bara säga också att ingen på kontoret har den här som favorit. Jag tar en liten tugga där. Det goda är ju i mitten. Nu ska jag ta en stor näv pommes. Det man gör. Vad är det här? Joel, jag vet vad jag tycker. Jag kan redan säga nu att om du vill äta upp den där, då kan du göra det nu. För den kommer inte vara med i någon mer tävling. Vi har kommit till semifinal nummer 2. Chicken nuggets. Felix favorit. Eller så har vi chili cheese top som Saga och Jennifer har ställt sig bakom. Men Jennifer gillar också pie. Så att hennes röst nollställs. Okej, en vart jag äcklad av och en var jättegod. Vad säger du, Victor? Nuggets. Joel, chili cheese. Tänk på vad ditt hjärta skulle vilja. Ja, exakt. Då är det nugget. Jag kan inte ta ett beslut. Jag ringer i vår gruppchatt där alla på kontoret är med. Ja. Och den första som svarar, den får välja. Ja! Det är Felix. Felix är den första som svarade. Jennifer, logga ut. Lämna Jennifer. Vem? Saga lämnas. Gå ut! Kan jag kicka Saga? Kicka inte mig. Jag kan inte välja mellan chicken nuggets och chili cheese. Vilken av de här två ska jag gå vidare? Nuggets. Ja, jag har inte riktigt. Det är final nu och nuggets och pommes har kommit dit. Vilken är du på? Alltså jag ville ju att chili cheese skulle komma vidare så att... Nuggets antar jag. Vilken är du på? Pommes skulle jag nog säga. Jag kommer ju såklart lägga alla mina pengar på nuggets. Jag fick ändå vara med och avgöra det här. Det kändes kul. Nej, men i så fall är jag på pommes-sidan. Jag gillar inte deras chicken nuggets super mycket. Det är ju Max chicken nuggets som är de bästa. Nu är det dags för final. Pom-pom fritt mot Chick Chick Dunk. Det här är också de två som tittarna tyckte var bäst. Jag noterar att ingen av de här är en Big Mac. Låt finalen börja. Ett pommes var nu. Det kommer bli ett svårt val, men jag tror att jag har bestämt mig. Jag har också bestämt mig, även jag. Låt oss ta in våra anställda och göra ett utlåtande. Vi har alla samlats här idag för att ta reda på vilken som är den bästa McDonald's-produkten. Mycket gråt, mycket svett och mycket blod har spilts. Vilken är den största och bästa och godaste McDonald's-produkten? Vi har Jonathan, Jennifer och Saga. Nuggets, antar jag. Felix är här, men vart ligger vi? Den som jag väljer att lägga min röst på är... Chicken nuggets. Du är en chicken nuggets pojke. Du måste ju välja chicken nuggets. Jag säger pommes frites. Nej! Ja! Nej! Ska det bli pommes eller ska det bli nuggets? Innan jag svarar vill jag att ni prenumererar och gillar den här videon. Mitt svar är... Chicken nuggets! Ja! Oj.
Oh my god. Det där var grannen. Klockan är dock 12 mitt på dagen. Och det här är en inspelningsstudio. Jag hade börjat hålla på sådär om det hade på flera timmar. Ja, nej men det har ju det hände ju en gång om dagen. Det är en gång om dagen.